Egentligen är det djur som är den största djurklappen. De vill ha levande djur, alla barn. Det är liksom det bästa de vill. Det är hundar och katter. Blir det några sådana i paketen i år då? Ja, vi kan ju inte slå in hundarna och katterna i paketerna. Det skulle ju se illa ut. Det skulle vara lite jobbigt för djuren där. Men det kan ju hända att det står en liten hund utanför en dörr någonstans. Det vet man aldrig. Ja, det är ju full fart från klockan 12 på natten det här. Och det är full fart med alla renarna framåt. Så att alla ska hinna få sina julklappar i hela världen. Men du, på julafton, hur hinner du med allting? Ja, det finns ett litet trollspö någonstans. Så det måste man liksom veva lite grann i luften så man hinner med. Och det är tur att man har gått ner lite grann i vikt i varje fall. För då kommer man ner genom alla skorstenar. Jaha. Ja, det är det också att tänka på. Ja. Ja, då tar jag lite semester och njuter som alla andra. Man kanske kan åka till ett litet varmare land och få sola sig lite grann och bada. För tomterna gör ju det också. Vad gör du sen när du har varit på semester? Laddar du för nästa jul då igen? Ja, det blir bara en vecka semester och sen är det igång igen och letar reda på vad som ska bli årets julklapp. Kanske smyga lite på pappa, det kan vara lite intressant. Det kan vara intressant. Vad är det man ska spana efter då? Ja, man vet aldrig vad pappa och mamma hittar på kvällarna där. God jul!